Så jag är på vägen till stan och ska på möte med United Screen idag. Och Micke ska skjutsa mig med sin 940. Vill du sitta fram så får du göra det. Nej, det, jag kan sitta bak. Du myser min jacka. Ja, det är klart. När Micke satt i en sportstol så kan man typ spela fotboll här i baksätet. Det finns jättemycket utrymme. Nu har vi lite mikrofon. Kommer två brud. Det var bara en. Hörde jag brudar? Det var bara en. Kolla nu, kolla. Kolla ut med läpparna. Kolla. Såg du det eller? Såg du det? Ja. Kota kärn. Det är som en arslet. Jag ser inte så mycket. Nä, jag fick det. Mission complete. Såg du? Ja, Micke, vart ska vi nu då? Det vet inte jag heller. Vi åker någonstans. Kör du av en cyklist? Kolla. Samhällstjänst. Gulmesen. Jag tror det var en blåmes. Var det en blåmes? Åh, oh, är vi på de lite finare områdena här va? Kör, här står det brudar och grejer. Oj. Åh, en epa! En epa! Shoutout till epan som åker någonstans. Kungahuset. Vad fan, är vi någonstans, Micke? Där har vi kungahuset. Ja, jag sa kungahuset där. Åh, mopeder. Lätt att se. Här kommer vi ha föreställning nästa vecka på Operan. Jag säger måste köra solo. Vi ska köra solo. På något. Här får vi inte stå. Hallå. Micke bryr sig inte. Micke pekar finger. Jag som äger stan om du inte visste det. Hej, en 2/4. Det är väl en mini. Fan, Sabi ligger för oss. Kör om. Ja, jag och Micke hittar aldrig hem igen efter den här resan. Om ni ser det här. Älskar ju mamma. Vad ska jag säga? Jag har tagit studenten. Ett halvår sedan. Vi hittar en till epa. Den är skit. Eller hur, Micke? Ska gå fram och bässa den? Ingen idé att bässa en jävla epa. Den beskrotar skiten på en gång. Jag kan få åka, snälla. Snälla, jag får panik. Vad gör vi med våra liv? Åh, oh, vilken krets. Kan vara din fans. Yeah. Hallå, hallå. Han vill gå på en blind date med er. Ni har ju redan sett dem. Det är så jävla dåligt. Då är ju den här vloggen då av mig och Simon. Så Danne har slutat. Det är vi som tar det här från och med nu. Så tumma upp om den är bra. Tumma om ner slår, om Danne är bättre. Om vi slår 2000 likes så kommer jag och Micke vaxa benen. Så kan du inte säga. Nej!
Älskar när cyklister drar varvstoppet alltså. Fem och fyra från nu. Back at it again with the white vans. Ja, är du klar? Ja, exakt. Vi vet inte, någonstans i stan. Vi är vid hajfiklubben. Mongoliska. Nej, det vet inte jag heller. Se att han går mot Sveavägen. Vänta. Klarna! Klarna! Vi är vid Klarna. Vi vet inte vart vi är. Är ni vid Klarna? Ja. Nej. Jo, Klarna Nej. Ligger där, Micke. Vi är på Sveavägen. Vänta. Så. Ja. Ja, men stå där du är. Vi svänger in. Vi står vid Hi-Fi-klubben. Hej då, hej då. Eller Daniel! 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 Så där, det är lite senare på dagen nu. Mötet på United Screen gick jävligt bra. Jag fick träffa min partner, manager och lite sånt. Ragge ska sätta på en liten framrutad dekal här nu, hade vi tänkt. Andra gången gilt. Ja. Var det på om det Pelle som gör eller inte? Gick det första gången? Åt helvete. Yes. Du hängde bokstäverna framrutan. Stod det att man skulle städa upp i instruktionsmanualen? Nej, men gjorde en egen nummer ett, va? Jaha. Vad står det på dekalen då? Det är ju Pelles efternamn. Mhm. Fast den är ju... Måste man tänka, det är ju spegelvänt. Där är ju H-et. Jo, det ser jag. Men han skriver liksom så. Ja. Man skriver från höger. Nej, du... Jag måste kolla bilen. Jo, det är så det ska vara, tror jag. Gör det? Ja. Du ska ju läsa det utifrån. Ja. Då börjar du där ja, då blir det ju så, ja. Nu ska vi kolla här. Jag har kollat på tutorials. Tutorials? Sticker inte. Fan, bökigt att sätta han på insidan där. Jag vet. Det ska ju vara så. Ja, men jag kör så jävla fort, de flyttar av oss. Vi måste få en liksom i mitten också. Är det den här larmblinken i mitten på bilen? Ja, jag tror den är linad med... Med den här knappen i alla fall. Han är ju i mitten då. Ja. Men du måste få mitt namn i mitten också. Ja, jo. Om vi tar L-et, är det där typ i mitten? Det där är typ i mitten. Jag skulle ta en tumstock och mätt. Men så nog är det inte. Nej, okej. Tror jag. Bara ser ut att vara i mitten eller? Mm. Right. Men nu måste vi få en så att han ligger i mitten också, inte snett. Det var det vi gjorde sist. Okej. Det är lugnt, han har läst instruktionerna. Är det rakt nu? Nu ska man dra. Nu ska man kolla så att inte bokstäverna följde med. Men det är lite jobbigt. Ja, jag hoppas inte att det kommer säkert bli så. Nej, i typen. Oj. Ja, i här. Nej, jag typar fast bokstaven. Jag ska inte bli folierare. Om jag inte ska stå på en dekal. Är det redan fuckat eller? Det är jätteböket att ha den på insidan, det förstår inte. Det är därför jag ska ha den på insidan. Gick det inte att beställa som man har på utsidan då? Jo. Men jag vill inte ha den på utsidan. Varför inte? Mitt efternamn är så populärt så att folk kommer snosklickor sen. Jaha. Varför gjorde du detta saxen? Jag vet inte. Vad fan? Du tappar bort saxen.
Då blir det jobbigt. Hur hade jag med? De blåa jävlar fick upp dem. Jag sitter där och håller den här också. Ja. Det funkar idiot. Nu ska jag låsa inte någonting. Vad fan? Vadå? Sitter jag på saxen? Nej. Men jag låser saxen där. Sitter jag på saxen? Du har ju fan bältet kvar på det. Nej, det är det. Jag har lagt saxen i fickan. Här är han. Men han ligger ju där uppe. Han har bytt plats på det. Ja. Det är så problemet. Åh nej, han har migrerat. Jag repar glasrutan. Det är ett kort. Här i. Nej, nu är det problem. Nu är det problem. Får de mobilisera plats? Ska vi byta plats? Ja. Ska jag få mot bara? Lyx! Kan jag sitta och varvstöpa? Har du fan ingen ratt? Nu blir det drag. Vad mycket kallare på den här sidan av bilen. Var det? Ja. Men jag är inte så het. Jaha. Då sätter jag mig här och värmer upp din del av ja, bilen. Ja, men jag gör det. Ja. Kan varvstoppa lite också. Vi borde kunna ta bort den här nu också. Men får vi inte bort liksom bak. Ja, men jag tycker så, jag med. Ja, men nej, inte så. Ja, men lite så. Skulle man sträcka den här nu? Jag kommer aldrig med att sätta på en sån här dekod. Sy för fan. Nej. Oh. Läskigt. Som en skräckfilm ungefär. Ja. Kanske det är till och med värre. Det är som att jag är med i skräckfilmen. Mm. Nej, nu drog vi ut dem. Då är det ju bara rycka skit. Fort som fan. Eller inte. Nu ska vi fan ta det försiktigt där, för annars blir det tredje gången gilt. Ja. Och han vill vi inte råka ut för. Det här tror jag är lite problem. Men det gick ju bra. Ja, funkar. Vi vill ha dekalspons. Det får vi hålla koll på alla lilla preben ute i hörnet. Ja. Men åt det här hållet tror jag det är lugnt. Men det tror jag med. Så nu liksom stryker vi med honom. Nu, ja. Nu är det uppe på bevisen. Jag tror att han var kvar för det också, det var bara skuggorna som fackade. Kanske var det. Vi måste försöka fixa. Varför dör det? Tycker man alla bubblor? Det är väl ganska bra. Det beror på hur noga man kollar. Förutom den här liksom... Är det spö för vattnet spö? Fan vad snyggt det var. Jag trodde det var du som körde iväg med Davids bil. Nej, han ville köra den igen. Men varför jag köra nu? Vad ska man säga? Det är min bil nu, skulle du sagt. Ja, det är min bil nu. Look at me now. I'm the driver. Ja,
Hur blev det då, Agnes? Jag är fan nöjd. Nästan. Förutom det dåliga så är det bra. Ja, bra. Mm, jävla schysst. Så nu har vi tagit oss till Maxi-garaget. Det är så jävla bra. Det är så jävla bra. Då är det. Nej! Han sitter fast. Kasta grejer. David! Den är fast där uppe. Lås. Kasta kameran! Nej! Den poppade! Vänta! Hey, den sitter ju fast mot väggen! Den cirkulerade så här och sen bara poppade den mot väggen. Kom igen då. Det har de gjort. Men hallå! Kan ni lägga av er, era flaskbarn? Vilken Andreas! Du tycker inte att någon ska gälla, för gälla får de inte vara nu. Det kommer ju ingen ursäkt. Man måste ju hålla innan i 10 sekunder. Moget! Moget. Eller man måste ju hålla innan i 10 sekunder, annars händer det. Det här gör ju inte vi. Vi testar ju bara om den fungerar liksom. Ja. Och vi liksom, nu har vi testat jävligt många gånger och den har inte funkat liksom, vad fan. Det kommer ju ingen, vad fan. Nej. Vi bara hjälper allmänheten här, testar Ikas utrustning. Grabbar, jag har dåliga nyheter. No baus. Den är slut, kan jag säga det. Men de gör ju aldrig nya. Var är ölformerna? Åh, den där ser ju god ut. Får inte att testa bakom så att det är bäst. Riktigt bra, man. Kan vi inte bara köpa en sån prinsesstårta som kastar på Ikas liv? Jag har rört. Du får jättegärna betala. Bara köpa. Okej. Nice, cool. 200. Åh, 4 för 15. Åh nej, nu får man dåliga idéer här. Om man alla vill ta 40 spänn var, då har vi råd med en sån där. 40 kronor, det är ingenting. Majoriteten här är inte råd med 40 kronor. Nej, exakt. Am I right? Jag sparar pengar tills. Typ snus. Ja, men jobbar inte du och sin farsa lite? Nej, jag vet, men varför gör du inte det? Hur mycket pengar har Andreas? Pausa och kommentera. Åh, 20 kronor! Oj, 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 oj. Jag har råd, nu unkar jag. Fan, nice. Man måste ju spendera pengar medan man har pengar. Det är som pengar kvar så det pengar länge eller hur? Det går inte, ja, men lite så. Ja, men lite så. I 2 veckor det är ja. Jag får den. Ja, det är det. Prima saker. Rekommenderas starkt. Det blev myspisbelysning inne på Ica. Jag gillar det här, det var bekvämt. Ja, det var fan nice. Fatta gå runt så här i mörkret och koppa liksom. Det var fan trevligt. Nu blev jag liksom köpsugen, så nu måste vi hitta saker att köpa. Kom. Det är nu man gör smash and grab när det är helt kolsvart. Ja, för det är kolsvart. Vad är det för fint? Simon är i snabbkassan. Vad ska vi köpa då, grabbar? Alltså jag har hittat det. Ska... Men vad ska jag köpa då? Jag har ingen idé. Du har ingen idé? Nej, jag har ingen idé. Kiwi för 25. Kiwi för 25? Ja, varför? Ska du köpa någon korv då? Korv? Kanske någon mildare korv. Gick du och bajsade då? Jag har varit på toa 3 gånger idag. Jag köpte den där den starka korven. Allihopa. Allihop sved? Ja. Eller på väg. Sen på väg till jobbet. Då behövde jag svänga av motorvägen för att springa in på Statoil. Ja, nu blir jag inte köpsugen längre. De tände. Vi drar härifrån. Du ska ju bidra oss med korv, fan. Vilken ska man köra då? En cabanossi. Det här är ju jävligt schysst. Jag skulle kunna ta en sån här joddlare kanske. Kostar det? 14 kronor styck. Fan vad gott.
Fast här är ju Icas egna, de kanske lite billiga. Vad fan är en jodlarkorv? Ölkorv, 5,39. Oj! Bärsbarnen sitter lite löst. Den här borde vara på sidan av bilen. Om man umgås med David. Ja. Bärsbar. Mm. Kallas det för. Ja. Det är typ som att köra tandem. Ja, det är det man brukar ha. Fast inte precis på sidan, utan fram och bak. Mm. Jävla schysst, jävla schysst. Ska du ha korv? Jag vet inte, jag har svårt att bestämma mig. Nu går det. Olle dolle dock, finklarna för att chokladen minns barn och olle dolle dock. Blev en karamba då? Så det var allt för dagens vlogg, det hände inte så jäkla mycket idag, men jag hoppas att ni gillade videon ändå. Så glöm inte prenumerera om ni är nya på kanalen, och glöm inte gilla videon om ni tyckte den var skoj, så ses vi igen imorgon, som vanligt. Hejdå!